Enligt grundskoleförvaltningens riktlinjer gällande fastande elever så ska skolorna informera de här berörda eleverna och deras vårdnadshavare om vikten av att äta skollunch för att kunna tillgodogöra sig undervisningen. Sverigedemokraterna i Malmö vill skärpa dessa riktlinjer. Och Magnus Olsson, sverigedemokratiskt oppositionsråd, varför vill ni detta? Ja, vi menar för först att man i de här nya riktlinjerna så går man inte tillräckligt långt, och det är en specifik religion, i det här fallet islam, kopplat till den muslimska fastemånaden Ramadan, som får någon form av särställning i de här riktlinjerna. Och vi tycker inte att det är rimligt, utan det finns ju andra religioner här i Malmö som också till vissa del fastar. Det kan vara grekisk ortodoxa, rysk ortodoxa och judar. Men det som specifikt nämns i de här riktlinjerna då och får en särställning, det är då islam. Era politiska motståndare, de framhåller religionsfriheten som ett motargument. Vad säger de om det? Ja, vårt motargument är då att skolundervisningen ska bedrivas enligt läroplanen, skolplanen. Det ska vara baserat på fakta, kunskap. Och vi vet ju också att forskningen säger att för att man ska kunna tillgodogöra sig utbildningen helt enkelt, alltså vara en bra elev under hela skoldagen, så är det av största vikt att man både äter och dricker ordentligt. Det är ju självklart i det moderna svenska samhället, och där kan ju inte en religion eller religioner på något sätt få en särställning. Och det handlar ju inte bara om när det gäller skolmaten i det här fallet. Det kan ju vara religionslektioner eller idrottslektioner också liknande. Religionen ska inte vara i skolans verksamhet förutom när det är då religionsutbildningen, så att säga, religionskunskapen. Varför blir just den här frågan så viktig för Sverigedemokraterna? Det här är ju viktigt. Det har ju varit det för oss någon längre tid, och framförallt här i Malmö där vi under många år har varnat för den islamisering som pågår av Malmö. Det är möjligtvis att inte den är accelererande, men den pågår över tid och Malmö förändras. Det blir helt enkelt enligt oss då en mer anpassning efter en viss specifik religion, och det är då islam. Det här då med att man då får en särställning i de här riktlinjerna kopplat till fastan i skolan, eller skolans riktlinjer helt enkelt för kopplat till fastan. Här får man då en särställning, och det menar vi då är en ytterligare varningssignal helt enkelt, där vi då anpassar oss efter en specifik religion, i det här fallet då islam. Er motion i det här ärendet om fasta riktlinjer gällande detta, den röstades nyligen ned av samtliga övriga partier i kommunfullmäktige. Hur vill du kommentera det? Ja, vi hade ju kommunfullmäktige här 31 mars, och det är mycket riktigt, vi Sverigedemokrater var de enda som stödde vår egen motion. Och det förvånar mig inte, de andra partierna är relativt naiva. De ser ju inte de här farorna, de här förändringarna som vi ser i samhället då. Och framförallt då kopplat till anpassningen efter då islam, och i det här fallet då Ramadan, kopplat till de här riktlinjerna som vi precis pratade om. Så att det pågår ju islamisering i Malmö. De andra partierna, de stoppar lite grann huvudet i sanden. De ser inte de här farorna och anpassningen till det. Vi vill ju liksom att vi lever i ett svenskt samhälle efter svenska värderingar, riktlinjer och lagar och så vidare. Det är det som ska gälla, och vårt samhälle är ju sekulärt. Det vill säga, det är inte religionen som bestämmer hur du eller jag ska leva, utan det är ju det våra folkvalda politiker bestämmer. Då säger vi tack så mycket, Magnus Olsson. Tack så mycket.